När vi ställer upp med subtraktion så är det precis lika viktigt som med addition att man sätter talsorterna under varandra, samma talsort under varandra. Ska vi då räkna ut 96 minus 4 så gör vi så här. 96 minus 54. Precis som med addition så börjar vi med entalen. 6 minus 4 är 2. 9 minus 5 är 4. Och svaret blir då 42. Vi tar ett exempel till. 378 minus 41. Då skriver vi så här. 378 minus 41. Och då ser vi att entalen är under varann och tiotalen. 8 minus 1 är 7. 7 minus 4 är 3. Och 3 minus 0 skulle man kunna säga här, för det finns ju ingenting här. Och 3 minus 0 är ju 3. Då är svaret 337.